Efter kärleksfloppen i Bondesökerfru avslöjar nu snyggbonden Pontus Hugosson att han funnit kärleken. I en intervju med GP säger bonden att han är kär. Trots att han fick över tusen brev från olika kvinnor innan inspelningarna av lyckades han aldrig finna kärleken i programmet. Men en bror till kvinnan som han nu är kär i hade i hemlighet i skrivit till bonden utan att kvinnan visste om det. Efter inspelningarna ringde Pontus Hugosson till kvinnan och kärlek uppstod. Romansen har hållits hemlig under hela programmet. Det gick till och med så långt att TV4 fejkade inspelningarna och lurade tittarna att tro att en praktikant från produktionen var Pontus Hugossons kärlek. Våra nya kärlekenheter heter är än så länge hemligt.